lite du mina one days jag. Jag litar inte på någon annan. Jag har inte varit bra med Lucio på länge. Ja. Du har den nog det här. Det var ju. Bär oss. Du såg han. Må här, säger jag till dig. Jo. Vad var det där inte, Hugo? Det där var Hugo. Calculator, det där är ganska hårt. Det är kört. Dumpet.